Kalle, vi ska ju fiska stor abborre idag. Vad, vad kommer vi att få på? Jag tror vi kommer få på... My name is Jeff. Vad heter det där? My name is Jeff. Jaha. Ja, my name is Jeff, står det. Ja, exakt. Nej, jag tror på den idag. Vad tror du på? Alltså jag tyckte det var en kund som köpte någon sån här, någon mask, dropshot. Oh. Nej, inte dropshot, utan sån. Nej, vi ska inte köra med någon dropshot. Nej, vi ska inte köra med någon dropshot, vi ska stora bara. Ja. Men han köpte en sån här lång mask med, det heter ju Ned, vad heter det? Ja, men, ja, du tänker på de här. Exakt. Bubble butt. Den där tror jag kommer få på. Va? Den kommer jag få kilos abborre på. Finns inte en chans. Lätt. Ja, utmaning. Ja. Jag tror på my name is Jeff. Och du tror på bubble butt. Ja. Ska vi ha någon backupplan nu eller? Vad dropshot eller? Nej. Det går att få stora abborre på det va? Ja, man kan så. Nej men backupplan. De här vita då? Oj, de såg spännande ut. Tror du? Eller är det din backup? Ja men alltså, Russell har sagt att han kommer alltid att köpa vita jiggar. Mm. Alltså, det måste ju vara bra då, eller? Det kanske är det som funkar. Om du tar den här då som backup. Jag tar den här som backup. Ska jag köra den här som backup då? Ska vi köra inte tackle som backup då? Ja, men det kan vi göra. Spring dit då. Det här tror jag. Oh, den såg nice ut. Backup. Ja. Ice fish. Är det... Ja, fan, ja, det här ja, blir bra. Ja, det blir bra. Ska vi ha några krokar till det där, eller? Mm, det tycker jag. I de här ska jag nog köra... Jag kör med orangea skallar, tror jag. Det blir nog coolt. Ja, orangea skallar till dem. Och my name is Jeff, tar jag bara gång. Prosit! Det är Jeffen du säger. Jeffen kör jag den. Ja, det blir bra. Men jag måste göra några nedskallar jag då. Ja, just ja. Det är det då. Ja, hur mycket vikt vill du ha? Ja, så att jag får fisk. Stor fisk. Ja, den där blir bra. Ja, de här är ju någon sån här grej på så att det bara, de håller sig stående. Så. Ja. Skitbra. De där ska jag ha. Ja, nej, jag kör på det här. Ja. Uh-huh. Alltså, nu måste du ut och fiska. Ja. Jag kan hålla på så här. Nej, usch. Hemlig sjö idag. Hemlig sjö. Mm-hmm. Oj. Så där då, nu är vi framme vid sjön. Den är hemlig. Daniel håller på att hämta lite grejer i bilen. Fruktansvärt seg. Han försov sig idag. Klockan 2:30 nu, vi skulle ut för 9. Men så är det väl. När man är en datanisse. Eller vad säger du? Ja, vad säger du? Försov du dig idag? Försov du dig idag? Ja. Ja. Är det på mig? Ja. Bara på dig. Jag vaknade tidigt och var lite stressad. Men sen vad fan. Var det skönt att somna om? Ja. Sen fick jag lov att ringa och svara dig. Jag lov att ringa och svara väcka dig. Väcka mig. Ja. Nej, det är inte det. 7:15 kom han ju upp då. Ja. Var det skönt. Men... Nu äntligen ska vi få ut och fiska. Nu kör vi. Ja, skjut i det. Så tung. Ja, måste vi ha el? Måste vi ha el också. Åh, lite sol också. Vad trevligt. Lodet sitter på bra också. Ska det bli skönt? Ja, det är roligt att fiska. Är inte det? Jo. Vi ska bara få stora abborrar idag. Inte några små som sist va? Nej. Ska det bli en stor eller många stora eller ingen? Exakt. Vad är du på med då, Kalle? Jag riggar upp lite. Gjort några hemmapul. Men... koncept A2-rulle på ett pimpelspö som var trasigt med ett annat trasigt spö. Som du sågade av? Skruv, mokajapjong. Det verkar funka. Och så kör du dropshot såklart.
Ja, men nej. Hej. Hey. Det här ska vi ta med i videon. Nej, det är bara för att det kanske nappar någon gång. Ja, man kan ju behöva lite betesfisk. Exakt. För de är stora. Måste hitta på dem. Det är det vi ska göra nu i alla fall. Vi har inte hittat någon stim. Så du börjar leta betesstim alltså? Nu ja. Mm. Är det så där det ska se ut? Ja, vi hittar någonting i alla fall. Ska vi parkera här då, tror jag. Säg god öl. Den skulle ha varit kall. Skulle ha haft en sån här, Daniel. En Dometic Cool Ice Box. Bara boxen kostar 3 och 2. Sen alla de här extra detaljerna följer med. Och till ett totalpris på 4594. Men vi säljer den för 3999. Här finns det avdelare, mugghållare, kapsylöppnare, en liten korg. Och du kan ha is fryst i 2 dagar utan att det smälter. Så bra. Med sitt dyna. Fortsätt fiska nu. Äntligen efter... Ja, efter 10 timmars slit. Oj. Oj, titta. Det är fin. Coolt, Daniel. Ja. Äntligen. Släppa ut lite. Det kommer så snabbt. Så. Abbera. Oj, oj, oj. Blåsilver. Ja. Det som funkar. Ja, men man får ju gå på de där säkra korten till slut. Ja. Jag tog den på det. Jag vet inte vad den heter. Den är från Pigster Tail. Ser ut som en tail, Daniel. Nej, vad heter det? Du sa rätt först. Pigster bara. Ja. Det är så. Du ser den. Den är fin. Frontaren framför ansiktet. Det är så man gör på YouTube. Ja. Jag trycker upp han lite mer. Aha. Mot mig alltså. Så. Så. På en sån där då. Pigster. Nu är den snyggt. Ja, den är enorm den här bara. Oj. Oj. Undra på de små fiskarna var rädda. Eller hur? En gädda, Kalle. Men det är på vårt egna chatterbait såklart. Ja, det är viktigt. Så får man ju gädda. Fin gädda. Det är en vacker. Finns det tal så lite bara. Ja. Jesper, vad fan är det? Det lider åt han hårt. Spöd böjs ju. Pigg och fräsch. Tack. Jag har det superbra redan. Första kastet ändå. Mm. Det är bra jobbat. Ja, men det kom ju precis ut, eller? Ja. Ja, vi... Men nu är det... Den här var pigg! Har du släppt på den där nu? Ja, där släppte jag den. Aj. Det höll ju ändå. Ja. Den fast inte hade slut. Men du, det här var ju sjukt. Vilken raket. Ja. Titta. Och där kom solen fram. Bara för att gäddan kom upp. Sköt ju bra den där. Krokad som en gud. Där kanske man kan klippa lite. Satt i stenhårt. Nu välter det där borta igen. Är det så? Ja.
Alltså nu får du ta ur den där, annars så blir det, men, blir det ingen här på den. Ja, men inte ångest. Ja, men jag tar den. Man behöver en kar. Ja. Så. Fin. Den var lite tjock. Det börjar bli höst nu. Ja, ja. Det märker man. Full i mat. Full i mat. Ja. Hur pigg som helst. Inga problem. Inga problem. För fan vad gött med gädda. Det är gott med gädda. Du, det går lite. Är vi på fel plats eller? Nej. Nej, just det. Det är, vi har känt dig. Ja. Tycker om dem där. Nej. Är det samma? Nej, mindre nu. Ja, mindre. Men de här jiggarna går åt alltså. Ja, det är det. Du har ju redan bytt ett par gånger sen sist. Ja. Kul! Mm. Kul att byta. Jag trodde jag hade en napp. Det var lite mindre den här. Men den ser stor ut på kameran. Den ser stor ut på kameran. Danke schön, danke schön. Tack för det, Sjön. Vad har Daniel på då? Ja, äntligen så hade jag tid att rigga om. Alltså. Kom en... Jag vet inte. En plog i vattnet. En plog? Lägg av. Gräs. Oj, gräs som simmar. Ja, visst. Lägg av. Nej, det är inte en jädda. Det var bra med jädda här då. Ja. Nappa hela tiden. Leka av sig. Jag har inte tid. Nej. Jag bara sån här. Ja, oh, vad är det? My name is Jeff. Ja, vad är det den? Ja. Ja. Ja, kul. Ja, den märks att den är från Djursjön. Nej, vi testar igen. Filma lite. Ja, jag filmar. De verkar ju vara där borta. Ja. Det verkar ju stå ett stim med gädda där. Det är lite coolt ändå. Nej. Men jäklar vad sjukt. Grov innan på det här riggningen. Det är så? Ja. Trist. Och så är vi av på för mycket. Så är det väl. Ja. Det blir... Se draget då. Coolt. Vad kör du med för skalle? My name is Jeff. My name is Jeff. Vad kör du med för skalle? Det är de här från Bite of Bleak. Mm-hmm. Vad heter de då? Ja, men det är sånt här stöd, vet du, ett skjutstöd. Man, det är ungefär så ut som en sån där man sätter bössan på. Du vet, man fäller ut. Ja, just det. Ja. Fast det här sätter man på botten. Så den ska stå så där. Ja, coolt. Ja. Funkar det bra? Tydligen. Nej, vi provar igen. Hej, välkommen till Kalles kök. Idag ska vi laga ungkarsmat. Det är ganska trixigt att få till sånt här. Utan alldeles rätt mängd vatten. Och så kokar man det. Kokar man det på en blå Primus gasolkanna. Och sen har man den här pip med ställning på. Och sen ställer man på kastrullen, det är ganska trixigt. Man måste få den alldeles rätt, för annars så rasar den. Så väntar man på att det ska bli varmt. Det börjar bli i alla fall.
varmt. Vad händer om båten lutar då? Då kan det gå illa. Man måste vara väldigt försiktig med sånt här. Det är farliga grejer. Men det ska bli gött. Det ska bli jäkligt gött. Det här är då Thai Cup Noodles. Klart på 3 minuter står det. Jag tror inte det, för det tar längre tid än 3 minuter att koka upp det här. Men det går fort, gör det. Nej. Men du tror inte att det är från att man har haft i vattnet, det heta vattnet i den där då? Nej. Jag tror inte det. Det är även lite lyxigt med sån här då, det är frigolit. Så man blir inte varm om händerna när man håller i det. Jaha, så att om det är kallt ute då får man frysa. Ja, det är smart. Man blir varm inifrån när man dricker soppan sen. Ja, sant. Det här köpte jag på Ullared. Ja, det är nära och smidigt. Ja, jag tänker det, du får njuta extra mycket eftersom du aldrig kommer hitta de här nudlarna här i närheten. Vi kommer framförallt inte äta några Ullaredsnudlar här ute på den här, just det, hemliga sjön. Ja, just det. Men vad tänkte jag på? Finns inte på Hemköp eller nej, Konsum eller Coop? Inte just eller den här med frigolithållare. Nej, då får man åka ner till Ullared. Ja. Mm. Eller så kan man åka till Eagle Fishing och så kan man köpa en sån här av mig för 50 kronor. Lätt. Det är dyrt med bensin idag. Nu börjar det bli varmt, ja. Ja, får inte duga då. Nu kokar det. Koka vattnet. Ja. Det räcker. Alldeles rätt mängd. Precis där. Daniel Hedbergs nudlar. Hur ska vi äta det där sen? Oj! Vad är det nu då? Ja, jag det är känsla, jag säger det. Ja, det blir perfekt. Alldeles perfekt med vatten. Stäng av den där, slipper låta. Vad skönt. Vad endast elsnurrans ljud. Mm, inte. Vad sa du nu då? Ja, men hur äter? Ja, du har ju sådana här sporks. Ja. Såna här sporks kan man köpa hos oss också. Ja. Fast det är snyggare färg. Ja. Jag gillar den där rosa. Jag har kört där på linan hela dagen också. Ja, det har ju funkat bra. Du är inte alls fastnat 15 gånger och knutit om. Nej. Nej. Jag har inte alls spolat på för mycket lina på rullen heller. Nej. Men den var lite grov i alla fall. Ja. Men man lär sig, man lär sig. Ja, man gör ju det. Fina rullar, fin lina. Mm. Fan skönt med solen som kommer fram då. Ja. Ja. Ja, men vi har fått några fiskar i alla fall. Ja, jag har fått en abborre, 2 gäddor. Du har fått en abborre, en gädda. Mm. Alla leder. Ja. Är det en tävling? Men du har tagit bra med mat med och fika. Och, ja, jag tycker det. Nu är det ju ganska mycket dödtid på filmen, känns som. Det är inte så mycket action. Nej, men vi har inte fått till det så mycket då. Nej, men snart går vi på land i alla fall. Det kan ju vara lite action. Snart. Det ska ha gått med nudlar i alla fall. Ja, det har vi förtjänat. Nu tog jag med dig munk. Det är tur att du inte fiskar med mig. Ja, det har du gjort bra, Kalle. Mm. 10 av 10. Fin efterrätt. En bakad. Kom och åka buss upp. Jävla AirPods hela tiden. Busy man. Men fan, då kan man ju fiska samtidigt. Ja, man kanske inte ska svära. Ja, men då kan man ju fiska samtidigt. Ja. Dumt att svära. Ja. Men det klipper vi bort. Får vi några? Alltså, jag är om jag får en fisk nu, då får jag åka till Åre gratis. Av? Kalle. Mm. Så jag är lite fokuserad nu. Så. Men du har typ 32 sekunder på dig. Ja, ah, just det. Det var tid på det också. Ja. Ah, vad? Högg till i magen. Ja, men det där är bra content då. Gör något mer. Och då gör något mer. Oj, ingen vis. Ja, men låtsas att jag mothugg.
Åh, fy fan. Nej, släpp det. Det hade varit gott med en varm kopp kaffe nu, va? Men Kalle, du skulle ju haft en sån här. En Dometic. Du vet, de här kan du byta ut till vilka olika som helst. En sån där med knäppanordning. Sån. Eller en sån där som du kan bara trycka på. Dricka. Då skulle kaffet vara varmt. Eller läsken kall. Ja. Köp. Är det på eller? Mm. Titta, var inte så liten den där. Oj. Oj. Vilken häftig färg det var på fenorna. Ja, riktigt röd. Knallröd. Finns ju... Jag har inte varit det. Nu vill den flyga också. Är det en abborre eller? Nej, det här skulle jag kalla för laxborre. Ja. Reser sig. Ja, fint. Ja, den var lite tjockis den här. Ja, så stänger vi munnen. Öppnar vi oss om tandläkaren då. Ja. Jag tror vi får träna på lite där man tar ur fisk. Eller tar ur... Vad menar du? Fisken. Glupsk också. Ja. Lille tjockisen. Jag har fått lite små fiskar tror jag. Det är sådär man gör, Daniel. Mm. Snyggt. Nu leder jag va? Ja, igen. Ja, samma som sist. Samma som sist. Oj. Det är exakt samma borre. Nej, det är det inte. Nej. Titta. Alltså, det ser ut som att de blöder. Ja, jätterönt. Det här är tjukt. Hur gick det där då? Ja, blev det lika till slut? Nej. Fast vi sa ju aldrig att det var någon tävling. Nej, det är sant. Nej, så är jag alltid förloraren som säger. Ja, nej, men jag trodde du skulle få lite större abborre faktiskt. Ja, jag trodde det skulle funka bra i dem. Men... Det var inget fel på de abborrarna. Det var ju mycket större än vad vi fick sist. Ja, absolut, de var ju fina också. Ja, men... det var de, men det var ju... Det var inte, jag trodde vi skulle få. Jag trodde det var idag det skulle ända. Ja, här de satt långt inne de här borrarna vi fick på slutet. Det var ju lite roligt med alla de här betestimmarna där. Ja, det var en löja överallt. Ja, just, alltså, där, just där det var betesfisk, där bara kokade. Jo, där fick vi ganska bra. Jag fick tre snabba gäddor där. Ja. Det var typ tre kast. Ja. Ja, och så satt vi fast hos två kast. Jag fick båda mina. Ja, vi fastnade ju ganska mycket då. Ja. Men det var ju då vi fick också. Ja. Men jag trodde, det var ganska intressant sjö, var det. Den var i riktiga branter, riktigt djur, alltså från 6 till 16 meter ganska fort liksom. Ja. Det var intressant sjö, men... Den guppar så i närmet. Guppar det? Men det, ja. Du kan väl vara still? Lägg dig på min arm. Ja, schysst. Jag har växelspaken. Ja, nej. Vägen är lite dålig ifall det skakar lite. Ser du bara sitta och hoppar. Ja, vad sa vi? Jo, men det var brant. Det var ju riktiga branter från 6 till 16 meter ganska fort till 20 ja, meter. Ja, det var intressant. Det var maxdjupet, var det typ 30 meter? Ja, kanske. Titta så noga. Jag hade inte laddat ner några kartor. Nej. Det blev ju väl ganska långt det här. Långt hit, eller vad tänkte du? Nej, men jag tänkte att det var ganska långt. Film avslutning. Då får vi klippa kungarna. Ja, de kan göra det där. Men har ni kollat så här långt på videon, då är ni värd en rabattkod. Ja, men vi tänkte det. Då kör de första 10 får 10% på allting. Ja, båtar och alltihopa. På webbkoppen. Ja, så de första 10 som orkar kolla klart på den här videon. Orkar lyssna på oss. Ja. Så gå in och använd Eagle 10 så får ni 10% rabatt på allt. På alltihopa. Ekolod, motorer, båtar, och, gigga. Och, ni får mer än gärna trycka på gilla-knapp.
Ja, det hjälper oss att synas så vi kommer ut och kan växa och göra mer content. Ja, och kanske bli lite snyggare videos också. Ja, precis. Kanske roligt att köpa en mic. Exakt. Ja, ja men tack så mycket. Tack så mycket. Hej då. Hej då.